Future of the internet, that's a very huge question. But I'll very much sign up for the ISOC mission, that is, internet is for everyone. So my hope is really that everybody on the globe, irrespectively of where they are, should be able to use the internet to communicate, exchange information, buy stuff, communicate with others, negotiate, everything that composes the life of a human being and the life of a business. So you want, yeah. Och så var jag ombedd att säga det här på svenska också. Och frågan var alltså vad jag hoppas att få ut av framtiden internet. Och mitt svar är att jag ställer upp på internet, ISOC's mission, där internet är för alla, vilket innebär att jag tror att internet ska möjliggöra för människor att kommunicera, prata med varandra, få information, byta information, handla på nätet och överhuvudtaget leva ett liv, det som komponerar oss människors liv och interaktion med varandra, både människor, individer och företag, och att alla människor ska få tillgång till det på jorden.